4 sprängdåd på en vecka, varav 3 mot huset där Mustafa Issa bor. Den senaste igår julaftonskväll. Idag kom han tillbaka till sitt hem efter att ha firat julafton i Köpenhamn med hustru och barn. Men återvända fick han göra själv. Hon vägrar, hon vill inte bo kvar. Nej, nej, nej. Även med barnen. Så... Hon kommer inte tillbaka. Nej. Hon vill inte bo här kvar i området. Hon vill inte bo i Malmö längre. Hassan Salah i en grannlägenhet har nu varit med om flera sprängdåd efter att ha flytt från bomberna i Syrien. Ja, yeah, I remember what they make in Syria. Same thing. Like this? Ja, yeah, like that. Vi satsar mycket stort, för det här är högsta prioritet. Det är det som är det absolut viktigaste för polisen att jobba med den här delen av landet just nu.